så får vi se vad flaggorna hamnar. Använda 600 material och sen håller vi resten i fordonet tills vidare. Roger. Så. $600 tack. Vi ska se var nästa flagga hamnar, så kör vi dit sen. Vi kan hoppa in allihop.
Vi verkar ha fått lite resistance där nere vid squad 4 i alla fall. Ja, de är långt framme som fan. Så det förstår jag att de har... Målen är en kapson där. Hyperpetrifika nästa. Vi skiter i det, vi kör lite längre söderut. Men vi kan ta klipporna längre söderut, eller... Kan vi göra. Det är vi M14 eller? Vad är det? Är det granat eller? Man börjar höra lite smällar. Spela en tank på spränghusen. Ska vi dela in i fire? Nej, jag tänkte inte göra det. Om någon vill ha fire team lead så kan vi... Om vi har med ATS. Ja, jag kör lighten här. Ja. Funkar väl lika bra här va? Om jag bara stannar till. Ja, jag skulle ha någonstans där det är lite... liksom. Rakt fram här borde det gå. Ja. Ja, här är det skogen. Det är nog inte så mycket bättre än så här. Tycker du börjar hamna lite nära bra. Vägen? Det är där. Närmare... Inte skitbra, men vi tar här. Dumpa resten av supplyen nu. En helikopter i luften ovanför oss. Bäst ut någonstans på. Riktning 198-200. Som är 200, riktning 200, det är våran. Ja, sorry. Det var en helikopter som närmar sig västerut. Vi är inne i lastbilen, vi kör upp till bakkamp. Tror ni jag kan pricka med granatkastaren eller? Nej. Helikoptern håller fortfarande bild vid sydväst. Han vänder väl om mot airfield nu. Fiende heli, nej det var friendly. Surprise! Jag ställer alla snickare. Bara cruisa över och så bara surprise! Oh no! Fick jag ingång lite. Vi har en fientlig helikopter ovanför oss, högt ovanför oss. Ja. 150. Och nu är den typ prick ovanför oss.
Så jag kan pricka han med... Han börjar stanna till nu, han börjar stanna till. Om du inte vet själv så kan du inte det. Ska vi sätta en rally? Det går inte döda piloten. Ja, vi ska vi i alla fall börja skjuta eller? Nej, han bara droppar. Nej, det finns ingen poäng med att skjuta om den är långt bort. Och smaldans. Nej, han håller på att droppa. Han håller på att droppa. Är han nere så anfaller vi. Ingen idé att skjuta med gevären. Du kan inte döda piloten, du kommer inte genom skada på helikoptern. Vi lägger den här. Ja, lite... scare tactic. Det enda ni gör är att han får reda på ungefär hur många som finns här. Om folk börjar skjuta. Vi kommer hålla på camp, så det är bara att sprida ut det runt om. Vi kommer, det kommer supplies nu också så vi kan bygga. En kan ju stanna kvar och bygga så kan resten sprida ut sig i alla riktningar. Så de kan anfalla från vilket håll som helst. Om vi kan sätta upp machine gun turret eller något sånt där typ brick här emot dem så... Mm. Jag som är medic kan ju stanna kvar och bygga för jag kommer inte ha någon uppgift. Om vi inte får några krig. Sätter repair station här borta. Helikoptern håller på att övervaka vår position. Inte längre. Inte längre alls. Snyggt. Snyggt. Vem var det som tog han? Jag tror det var BNP som hade nice. Med ett tag. Japp. Har vi en BNP här? Ja, Kaj sitter där. Kan vi bygga närmare de där husen? Bygga vad? Vad vill du ha? Här vid husen, så att vi kan sätta upp en skyddslinje närmare här så vi inte är så nära fobben. Ska bara se var du är någonstans. Du är... södra sidan. Södra sidan. Ja, här uppe på kullen vid husen. Tänkte mig bara längs med här så man... Eller du kan ju se vart du vill ha dem. Kontakt norrut 15 från fobben. Jep, gå norrut. En fin nere. Då behöver ni leta norrut, de är förmodligen nordöst. Tänker mig, rally är borta också, så de kommer österifrån och nordöst. En på mig följer med västerut så vi sätter en rally. Ja.
Resten går och scoutar hela vägen upp hit. Alla springer till vägen, men en eller två. Appen var fakt. Då får ni gräva upp den igen. Forben är nere. Ja. Det är folk i forben, folk i forben. Spana rallyn om ni är döda. Ursäkta dig. De är precis norr om huset där fobben är. Precis utanför. Det är i huset, det är i huset också. Fick en, gräv upp radion igen så vi kan spana. Så folk kan spana. Som kan gå och kolla iMark, spana mot iMark, alltså kolla vägen och längs sjön och se var de kommer ifrån. Ja, jag kan gå upp där. Nu ska ni kunna spana. Kontakt. Nära iMarker. Ah, jag är långt ifrån nu. Jag kan ta en FTL. Kontakt med vad? Våra vanliga... Infanteri, det är flera stycken. Så de spånar uppe vid iMarker troligtvis. Slaktan för fire team lead. Yep. Grabbar, vi har folk nära vår häv. Söker vi stridskontakt då? De är söder om oss, uppe på berget. Thank you.
med där vi ögat. Jag vart skjuten direkt. Jag tippar på att det är en spån där uppe. Har du kontakt söderut också? Ska vi bara hålla podcamp så länge då medan squad 4 håller på nere vid Novo eller? Exakt, så vi ska söka upp fienderna runt podcamp och döda dem. Vi måste veta var de kommer ifrån. Jag vet inte exakt vart de kommer ifrån. Kommer ju där nordöst ifrån. Japp, yep. Och så har vi fiender söderut. Så det är bra att jag har ett par som kutar och kollar där. Och det är bra att det är några som kollar mot nordöst. Och letar upp var de spanar. Jättebra att ni rapporterar var de är någonstans. Kolla med BNP om någon de har sett något, för deras akan gick bananas alldeles nyss. Jag byggde upp lite sandbags, ammo crates, runt de två södra byggnaderna. Håller på. Söderut känns ganska lugnt just nu. Jep, okej. Det är väl mest från den norra sidan som vi kommer bli mest kontakt med. Ja, jag ser dem. De kommer över vattnet nu, i fältet, öster om er. Kopi. Roll. De försöker smyga sig framåt. Med höga gräset, i vattnet. Vassen. Ja, exakt. Östra sidan. Bygg HMG på min digmark, tack. De är nära, de är bara typ 150 meter ifrån nu. Egentligen helikopter över för oss. Ja, man håller på att landa längre bort, sydöst. Ja, det kan man försöka distrahera oss. Nu är de nära er, i vassen. Ge fan i helikoptern. Om det inte är AT, jag kan skjuta honom. Han försöker bara distrahera er. Han ligger. Det är så skön teknik de kör med i alla fall. Hade jag gjort också. Var beredd, jag såg dem precis vid vattenkanten. Till er. Har du en great mark? Typ Hellstam, Shut Up Dave, ja. Och Shane, ni är väldigt nära dem. De är verkligen i vattenkanten. Ser dem, ser dem. Springer till nästa sandbag.
Går du ut och kolla i vassen ifall de är döda eller? Ja, gå ut av och kolla. De är inte döda. De sköt mot mig. En kvar där. Matta, har du någon grid så kan jag beskjuta den. Granater skulle vara bra att kasta i vassen kanske. Ja visst, direkt från... Jag är på ett! Jag är på ett! Jag hittar ingen rally eller FOB nordöst. Okej, okay, alright. Kolla söder om dig, se om du har något på lilla ön där. För de var där innan, när de tog bort vår gamla rally. Taget. Jag håller bara på att dynamitfiska just nu. Precis vid strandkanten där, i vassen. Om jag fick den. Den närmaste oss eller den motåt? Den bortåt? Närmaste er. De ligger i alla fall, det är i alla fall två kroppar här. Ja. Ja, du fick honom, du fick honom, du fick honom. Jag tror det är fler på den lilla ön öster med. Vem var det som poppade smoke? Var det dem eller var det vi? Det lär vara dem då. Jag och Shane genomsöker vassen. Northeast. Säg bara till vart ni vill att jag ska skjuta. Men jag har fortfarande granater. Jag har hämtat en ny. Jag bevakar med tung KSP. Vem var det som dog ute i vassen eller ligger han bara kvar där? Jag tror Björn ligger. Ja, Hellsteam också. Bort. Vad var det där? Var det friendly eller? HMG eller? Ja. Ja, det är friendly. Ja, jag tror det var. Men fan vad det är, det där var raket. Det där var raket. Nej, det var en tank. Skjuter du på? Tror jag såg rörelse här. Öster. Okay. Eld upphör, det var friendly som har rörde sig där alldeles nyss. Fobben i öster är nere just nu. Jep. Toka, du kan ju gå bort och kolla. Ja, jag gick inte så långt förra gången. För att bygga upp ett fan kallas det? Machine gun nest mot vassen. Det har vi redan. Vill du ha det till så visa vad du vill ha det. Jag vet ett skitbra ställe där man kunde se över hela vassen. Uppe på berget söder. Yep. Du har precis okay. Ranged för det. Östra hoben är borta, så jag lär möta dem nu.
Ja, nu är de på väg. Min observe. Fientlig helikopter. 105. Okej, vilken riktning rör de sig mot? De rör sig mot våra flagga. Söder. Ja. Just nu försöker de att leta efter mig, för jag har bara tagit två av dem. Där fick jag en handgranat. Ja, det är bara att se till om ni vill ha något mer byggt någonstans. Skulle du kunna bygga en granatkastare? Om inte redan har det. Nej, jag tror vi skiter i det. Ja, jag har ju granatkastare. Vi har också inga bra mål ändå. Det är bara fiendefobbar i princip. Som är bra användare på, tycker jag. Man borde väl ändå ha en fiendefobb Östramos i staden där, någonstans. Ja, de har ju tagit ner våran. De har ju tagit ner våran som vi byggde upp där förut i alla fall. Det skulle vara jävla bra för att kunna bygga upp den igen, för den där positionen är ju klockren och täcka just över vassen. Bygga upp vadå igen? Granatkasta positionen där vet du, vid bunken. Rakt ner vid vattnet, om den inte är uppe fortfarande nu så. Jag vet inte vad du menar, har vi haft en granatkastare där? Jag kanske tänker på den som var ändå längre bak. Men vid bunken där nere, precis nere vid kanten där, skulle det vara nice att ha en MG också. Typ jag står eller? Vi har ju en, jag ser en punk där borta. Har vi kontakt? Helst i kontakt, vattnet. Kontakt i öst. I vattnet. Öst. Kom här till RIT, ta skydd. Ta skydd allihop. Ta skydd. Håll er inomhus eller spring ut utanför. Vad som är det närmst. Ser ingenting än så länge. Helst i man på din kropp. De kommer anfalla österifrån sen direkt efter artillerianfallet förmodligen. Ja, borde vara på med en kropp just nu. Ja, håll er gömda grabbar, håll er gömda. Jag håller på och bygger i fobben samtidigt. Grabbar, vi kommer att kontakta sydväst också. Kopi. Kulsprutorna är nere och jag är nere. Habben är blockad, vi har fiender nära habben. De är på fobben. Det är aldrig på habben. Det var två stycken vid fobben, eller habben. Jag tror jag tog en. Träffa han en gång. Fick ner en, men det är fortfarande minst två där inne. De gräver. Måste anfalla nu, det som är kvar. Kasta granater om ni har. Ja, ni är fyra gubbar när jag fixar. De har förmodligen satt C4. Ja, det är smalt.
sköt han som grävde i alla fall, men de var fler bakom huset. Går du att bygga upp igen eller? Nej. Nej, radion är nere. Vi alla är nere. Spanar på 11 eller? Ja, ska vi spana om på närmaste och bara kubba eller? L11. Ja, precis. Antingen det eller så får vi sätta upp lite defense på Petruka utifall att... Spana på West Petruka. Copy. Vi... Så rör vi oss till... Upper Petruka och bygga en FOB. Helikoptern kommer komma med material sen. Alltså det har varit två skåd som var på oss där. Och ändå så hade de jätteproblem vid Snowball. Du, slaktan. Ska jag springa söder och försöka rädda lodgen som är där? Nej. Okej. Okay. Det är inte så viktigt nu med lodges eftersom vi har helis. Helin, en på mig, sätt min radio. Jävligt knepigt att göra det i sådana små hus. Det var kanske dumt. Jo, ja. Ska jag vänta med att spana tills ni har fått upp fobban i... Ja, spana på häven som kommer. Det borde väl vara ganska lång tid innan de kan lägga en telartillare, va? En häng med mig, sätter vi en rally här någonstans norrut. Den borde väl komma söderut så, va? Det vet man aldrig, de har helikopter. Alltså jag hade ju inte anfallit söderifrån om jag hade varit dem. De har sjukt många i bordkampen. De kommer säkert komma från öster säkert igen, sydöst eller något sånt. I och för sig, de har förmodligen många till fot, så de lär komma söderifrån.
Går det att placera en kulspruta ovanpå hubben eller? Nej, jag tror inte att det går. Allt vi behöver nu är bara att helikoptern håller på att patrullera runt nonstop med killar på kulsprutorna och bara kolla läget liksom. Medan de tar tillbaka vår camp 3 och 4. Kan du kolla här om det går att placera taket här? Fiende kontakt på min observe. Copy, det är fiende österut. Allihop österut. Vi ska anfalla dem. Ja, det var i alla fall en kille och han är död. Kolla att det inte finns fler. Det lär ju finnas. Ah, det var nog bara en. Jep. Jag bara fortsätter cirkulera runt apropå trivka. Fiende Lodge. Min observer, den åker norrut. Ja, precis vid det lilla ögonmärket såg den också. Då vill jag att Toka, du går ut och rekar och ser var han tar vägen. Taget.
Skjut här. Var det bara jag som hörde det där skottet studsa? Ja, jag hörde inte om skjuten. Ibland så kan du göra det tvärs över kartan liksom. Man vet inte var det kommer ifrån. Ja, okej. Fiende helikopter kommer rakt mot oss. 165. Kopi. Jag ser en helikopter där, men den åker åt andra hållet. Ja, ja, den vände där borta. Eller så var det bara att grafiken inte matchade så att det såg ut som att den var på väg hit. HMG på grävmarkeringen. Hallå. Toker, prata med mig. Jag trycker på fel knapp. Hitta den offentliga notis som åkte upp här. Den är markerad. Ja. Ja, jag vet, det är det vi letar efter, men jag vet inte riktigt på hur långt han kom liksom. Ja, han är inte söderut i alla fall. Dagens ah, nej. De måste väl åka till någon av de där två byarna. Antingen den längs sidan. Vi har Kajer som är ute och letar med han också, eller efter den. Så att vi hittar någon snart. Det är skott som slår ner alldeles i närheten av min position, men jag tror det bara är ifrån ja, söder om bombcamp som landar. Är det någon som kan gräva upp HMG:n på grävmarkeringen? Meddela Kajer att jag har ögon på lodgen. På Bravo iMark eller? Markera lodgen. Nice. Vill du ska bygga upp den eller ta bort den? Nej, nu var det faktiskt Shane som började. Det var ingen lodge, det var en vanlig transport. Så de har nog inte byggt något i alla fall. Ah, okej. Okay. Fiende nordväst på vägen. Kom här till Lille Skit. Så är det nordväst? Nordväst. Ser ut som en pluton i alla fall. Fiender nordväst. 3-3, 3-32, 3-32. Kommer pusha in nu mot Apo Petrivka. Nordväst efter artilleri. Spränger ju för fan sig själva nu. Sitt bara stilla och vänta tills det är klart. Söderut, rakt.
De skjuter mot, mot HMG. Copy, eller söderut. De är alltså rakt nedanför gatan. De är on Main Street alltså. Yes, sätt upp HMG. Jag håller på. Radio nu. De har stängt... De sköt ner HMG precis innan jag kunde ladda den. De är på gatan, västra gatan. Går du fortfarande att spåna eller? Spåna väl. Måste nästan respektera det där jävla granatkastet han gjorde. Det var fan klockrent. Har du några riflemän som kan lägga ut ammo? Vi måste in på flaggan och börja kappa. Jep, copy. Jag ammo på West Petruka. Jag hoppar. Och det är inte så långt att springa. Men annars har vi ju Rifleman. Fyra fiender. Alldeles nere på mig. De springer runt om jag sitter väst också. Det var nog en hel squad där. Söder om dig, slaktan markerad vid mitt lik ungefär. Vilken? Ta upp dig.
öst. Snälla få upp, gräv upp allting snabbt. Ja, direkt söder om min position. Behöver ammo. Jag ser mig spåna på rallyn. Fan vad svårt var det. Fan, de har jobbat på bogcamp liksom. Precis där Toker är. Om Toker... Jajamän, de är där. Sått, men jag kan fan inte se vart ifrån de skjuter. Ah, ledsen. Nej, jag skulle rearma. I think I'll be dead. Don't go anywhere, you can take me up. Nada, I lost my stamina. Har de kommit in i byggnaden här i norr vid rally? I cannot aim anymore. Rallyen borta. There's only one medic in town right now. Lägga till någon fiende soldat i min position i norr. Marksman söderut. Gott om folk som rör sig mot span. Ska se om jag kan kontrollera alla folk som överraskar mig. Men självaste jävel. Till höger om Norrby. Max, men ligger på taget där söderut. Den är markerad. Is it in the building? No, outside.
other side. Okay. Shot me through the window. Got him. Nordväst. De är inne i bebyggelsen. De är inne i hus alltså. Mycket riktigt. Vill du bara dubbelkolla? Radion skadad också. De verkar pusha in mot mig på halben. Det kommer granater söderifrån. Yes, till halben och skydda. Jag är nere så jag kan inte göra något. Jag spanar på halben. Jag markerar att vi är inne mitt i petit också. Ja, jag pratar med lite då då. Hobben. Hubben är precis nymarkerad. En död i halben i alla fall. Det är min kropp, det är där alla är. Alla är där. Vi ser ögat. Håll dig nära mig så sätter vi en rally på vägen. Ja. De fortsätter kasta granater söderifrån hubben. Går och spana igen. Bombzonen som är den gula där, eller? Det är scoutplan. Okej. Ja. Nordöst om flaggan.
söderut. Skulle vara ungefär vid det, lite längre ner till vänster. Vart är det där? Kör bara, kör. Jag använder stabilisatorn bara. Kör hela tiden. Rörelse fram. Trängen bara, jag vill inte stanna så här. Hitta bra vägar. Jag har tagit ut fiendefabeln på bakhem, så vi borde kunna ta tillbaka detta om vi lyckas kappa upper. Habben är blockad. It's down, but I'm digging. Come on, fiend, the rest of it. Hi Mark, minst två fiender. Fältet där, på väg söderut. Fiendetank. Fiendehub markerad, storm söder. Jag ska försöka vad tanken var. Rally. Ja,
du fiendehub där nere? Japp, fiendehub markerad och deras lodge. Våran hub kommer bli förlorad nu. Yes. Copy. Spana rally. De gräver varum. Kan någon snälla gräva upp ammo-skiten så vi kan få ammo? Speciellt jag som inte kan gräva. Den som är vid rallyn alltså. Ja, jag fixar. Nej, det är fullt med fiender runt om. Måste kalla ner dem som är på camp. Fan, om jag bara haft en granat med mig så kunde jag bara slängt in den i fönstret. Men det fanns ingen ammo crit. Grenades, you say? Motherland shall be victorious. Det var bra kämpat tycker jag. Ja. Kör vi en till. Vi tappade början. Vi hade ju ganska stark början. Sen tappade vi allt. I'll go not for it, boys.